Varmt välkomna Eskilstuna, Jönköping, Kalmar, Karlskrona, Norrbotten, Skellefteå, Sundsvall, Linköping, Norrköping, Borås, Helsingborg, Uppsala, Halmstad, Örebro och Skara. IT-avdelningarna idag, de har ju verkligen fått ställa om och ställa upp. Förändring är ju det vi försöker åstadkomma. Ett annat typ av ledarskap, ett annat typ av medarbetarskap. Det är ju viktigt också att försöka ha kontroll på den vägen man är på. Ta stafettpinnen, ha mod, sätt digitaliseringsvisionen och strategin till det. Det räcker inte att man gör en av de här sakerna eller två av de här sakerna. Utan man måste konsekvent jobba med alla de här aspekterna kontinuerligt. Vad tycker du? Man måste välja vilka vägar vi ska gå. Jag har samma utmaningar. Vi kan göra väldigt mycket med de underliggande maskinerna. Välkommen till Voices lunchnyheter. Ta hjälp av externa leverantörer som gör det effektivare. Det är klart att det innebär ju väldigt mycket mer IT. De förhandlingar som sker digitalt, de har stuckit iväg rejält. Vi levererar minst lika bra idag under pandemin. Vad är det för kompetenser som ni efterfrågar? Allt. Nu är tiden kommen till lagringen, att virtualisera och bygga ett mjukvaru definierat datacenter. Nu är trenden att vi måste ta jobbet till arbetaren och inte arbetaren till jobbet. Så det som skulle hänt för 5 år sedan behöver man göra nu. Man måste tänka på hur tar jag mig ur molnet om man nu i framtiden ska börja flytta och migrera data. Vi ska drivas av 100% förnybar energi redan till 2025. Svenska IT-köpare accepterar inte detta. Det var anledningen till att vi startade 100%-klubben. Vi ska bli duktiga på att ta tillbaka all IT vi köper. Ska vi också ha full koll på att vi återlämnar i en perfekt process för omhändertagande. Det är ju bara ett pappersrymden, men förutom det så är det här faktiskt världens första konstverk upptaget till rymden.